plastkoffertar. Vad vacker solnedgången är. Blommorna här hade dött och de här hade tagit slut också dött. Eller torkat eller ja, försvunnit. Så att jag har satt dit nya sådana. Men jag tänkte att jag skulle göra lite fler sådana. Och sen kanske sätta dit mer vatten här. Och utnyttja det här fullt ut. Jag kom på det om jag då tar bort, för nu har vi ju havsläpps under här. Om man utnyttjar det, att man tar bort tre där och har väggen kvar där, har de där kvar. Frågan är, måste de här stå nedanför eller kan de stå ovanför? De måste de stå där. Det betyder att de måste de stå här. Det är inte lika kul. Frågan är om jag ska bygga upp någon mur här då. Så blir gräs där i alla fall. Och jag vet inte vad jag ska göra. Vi börjar nog med att sätta dit en till bara helt enkelt. Mitten så här. Så får det bli. Ja, jag tänkte att jag håller på och skjuter. Den skjuter dit och den skjuter hit. Så att det finns lite maning där. Och nu regnar det och det är natt. Jag tror vi ska ta och... Vi ska se här. Jag har breedat lite grann på de här hönorna. Så jag har några stycken nu. Har lite fler ägg. Jag brukar kasta i dem hit för att få lite fler hönor. Men jag vet inte hur många vi ska ha egentligen. Två, hur många har vi? Det är 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... Om jag räknade rätt nu. Ska jag räkna upp till 1, 2, 3, 4. Åh, svårt det här bra. 5, 6. Jag kanske bara är 9. Nej men, flytta på det. Vi tar och ser till att det blir en höna till. Ifall jag rättade fel här. Inte så noga. Där, bra. Nu, från och med nu kommer jag bara att spara på äggen. Vill jag ha fler kycklingar då får jag väl breeda dem med varandra tror jag. Jag har huggit lite trä. Nu ska vi se, jag tror jag la dem i den gula ryggsäcken där. Det gjorde jag inte alls, jag la i den gröna. Så det är inte jättemycket. Men jag tyckte jag behövde ha lite grann i alla fall. Och jag har inte hunnit spela så jättemycket off-cam heller. Så att... Och lite jord och lite sten och lite sand. Jag hade... Just det, jag slängde in sanden här. Så var det. Och ja, jag ska byta ut de här väggarna. Det har jag bestämt nu. Men jag vet inte om jag ska byta ut den här designen här. Om jag ska flytta på de här trånga... Om jag ska ha den här trånga passagen här med lite material som man ska ha snabbt så. Sen får man springa igenom och ha lilla sovalkoven här. Så några draperier kanske. Finns det där förresten? Det finns ju någon... curtains... Jag vet inte vad det skulle heta. Jag har för mig, det finns inte någon som har använt typ black wool och man skulle kunna göra en sån här, fast det går inte att gå igenom. Och en svart fin ryggsäck. Nej. Inte så enkelt i alla fall. Nej, strunt samma då. Jo men, nej, de kom senare. Om de inte är med i den här andra. Jo, det här har olika typer av banners. Sätt upp två stycken banners. De kan man väl gå igenom, tror jag. Ja, hur man använder dem och hur man gör dem. Thumbcraft var det där. Okej. Okay. Då gör man dem säkert på ett annat sätt. Nej, det finns ju en mod som har tagit... Ska titta. I den... De här stenarna. Fast de är kyssel. Modden. För det finns någon som heter jag tror man heter någonting Ad Futurum eller någonting. Nej. Var det inte det? Jag ska se här på som har plockat in lite nya block. Eller blandar jag ihop det nu kanske med Vanilla Plus, så kan det vara.
Det är i den, ja, men i alla fall, det finns någon mod som tagit de här nya stenarna bland annat som kom i 1.8. Och så att de finns i 1.7 också. Så. Jo, det var det jag skulle göra. Nu ska jag sluta babbla här. Här hade vi Nether Quartz. Så just det, det hade vi också. Men här har vi lite glas. Vi behöver sätta i fönster i de här rutorna. Och då ska vi se vad det finns för olika panes. Det finns de vanliga färgade, men jag tror det ska finnas kistlad. Kistlad hela glas finns det ju. Och det där finns det inte någon glass pane. Ja, men det är pane man kistlar. Ja. Då kan vi göra någon sånt där kanske. Eller manis eller något sånt där. Ja, så att vi ska göra lite, så byta ut dem där. Jag skulle haft. Mm. Jag skulle inte satt dit dem där. Det slöseri. Då ska vi se här. Sandglaset tog vi där. Så där. Vi gör så till att börja med. Och nej, inte dit upp. Hit upp ska jag ha den. Och sen ner med den. Så. Släpp ut. Men. Så. Då ska vi se här. Vilken ska vi ta? Mm, borderless är snyggt på de stora. Men de är helt blanka. Ska vi se hur det ser ut. Vi slänger dit några stycken. De syns ju knappt. Det är lite tråkigt faktiskt. Går de... Ja, de går sönder. Det är lite slöseri. Hur ser de där då? Eller ska vi ha japansk glas? Guld. Jag skulle vilja haft... Nej. Nej. De där lyser upp så väldigt mycket. Vi kör på de här så länge. På framsidan här. Ta bort de här också. Jag vet inte. Jag har inte bestämt mig. Men sand är ganska lätt att få tag på. Oj, den ska vi inte ha. Så. Och vad skulle jag säga för någonting då? Jo, men då ska vi börja med att fixa lite fler blommor. Då behövde vi ha lite sånt här. Ska vi titta på vad de heter nu? Hydro. För det var massa olika såna här petals. Det var två stycken. Okej, okay, två stycken blåa. Men den ena ska vara mana petal. Och sen tre stycken cyan. Bara en ska vara sån. Och en pink. Rosa, blå och cyan. I den kistan. Ska vi se här. Rosa. Blå. Och cyan. Vi tar en hel bunt här för att det kommer gå åt. Om vi ska säga att vi ska ha en rosa. Vi har 16 då. Till exempel 16 stycken sådana. Då behöver vi ha. Då vill vi kolla. Det är 3 gånger så många sådana. Och 2 gånger. Okej. Okay. Då ska vi ha 16. Vad nu då? Sådär. Nej. Så. Då kan vi göra 16 stycken. Utan de där, då behöver vi inte ha de här. Nej, vi gör så länge. Mer än 16 får räcka, eller 16 stycken får räcka. Då ska vi, jag vet inte hur mycket mana räcker till, hur mycket samlas på här eller. Men om jag slänger i, kan jag slänga i alla på en gång? Ah, det var perfekt. Och sen, så. Och sen ska vi ha 16 stycken vanliga frön också. Det här kommer ta en stund att hålla på med. Vanliga frön. Och det har jag ju inga liggandes. Vi måste dra igång en. Här har vi några stycken. Där har vi. Jo, men vi har. Ta 16 av där. Nu surrar jag min mobil. Och så behöver vi ha vatten. Och då behöver vi ha hinken. Och var har jag hinken? Har jag den i ryggsäcken eller? Inte i den.
Inte i den. Där. Fast det här ska jag stå och göra off-cam förresten. Det är dumt att jag slösar er en tid på det. Men jag kan göra någon i alla fall. Bara för att se att det funkar. Och då ska jag ju inte ha alla de här på mig heller. Inte alla de där. Slänger in lite i den gröna. Här har vi lite blandat. Släng in dem. Den. Jag kan slänga in de där färgade. Sidsen så. Hinken vill jag ha kvar där. Ryggsäcken. Ska vi se. Vi ska ha. Så. Nej, den ska vi kvar. Så här kommer jag stå sen. Nej, det kommer jag inte. Men jag kommer stå här och göra det här. Se om det blir rätt nu då. En sån. En sån. En sån. En sån. Och två såna. Och en sån. Ja. Och sen nytt med vatten. En sån. Två såna blir det nu. Kan man göra dubbelsats? Jag tror inte det, va? Nej, såklart inte. Det hade varit väldigt smidigt. Vi gör om det där. Men det gör jag själv sen. Så att jag lägger de här grejerna. Nej, här ska vi inte ha trä. Vi ändrar om det. Vi lägger sådana i den. Vänta nu. Då gjorde man. Sådär, just det. Eller kan lägga den där sorten. Så, vanliga. För då vet jag att det är till att göra blommor och sånt. Och då kanske jag döper om den till petal. Nej, fast inte med caps lock intryckt. Petal, så. Jajamän. Då var nästa steg. De här håller jag på med också. Det har jag inte gjort någonting av kam. 855. 856. De ska upp till 10, 10, 10 också, som allt annat. Sen hade jag lite till på mig i ryggsäcken. Och vad var nästa steg? Jo, vi ska titta i boken såklart. Jag har inte gjort någonting som är färdigt här. Den är ju helt klar. Det var skönt. Och här är nästa steg. Just det, vi höll på med de här grejerna. De grejerna. Ja, men vi tittar färdigt. Vi tittar här nu. Så att här kan jag alltid göra de här fler utav. Det vill jag ju inte hålla på med nu, för jag kan ju odla dem själv. Däremot så kan jag ju göra sand har jag, floral yellow powder har jag, regular, och den där kan jag göra ganska enkelt. 32 stycken sand, i och för sig rätt mycket. 12 och 8. Se hur mycket sand vi har, för det går väl inte med. Det måste nog kanske vara den sortens sand. Ska se, hade jag någon sån sand på mig? Nej, jag tror jag slängde in allting i ugnen, va? Förutom där så har jag 32 åt den. Här har vi, men där har vi sånt. Där kan vi titta. Då är den klar. Då är det gult pulver. Då ska vi ha. Får man två varje utav dem så räcker det för sig. Ska se här. Tar hälften först. Nej, jag fick bara en av varje. Men hur många skulle jag ha då? Det ska vi kolla. Jag skulle ha 32, ja. Då får jag göra resten också. Då har vi 32 sådana. Sen skulle vi ha 12 stycken regular essence. Har vi gjort några. Har vi gjort några sådana som ligger här i då? Nej. Hur gjorde man dem då? Det var väl typ nästa steg, så man skulle ha en sån här i mitten. Såna och en utav dem. Okej. Hade jag lagt in den här? Nej. Där. Nej. Där hade du såna. Där. 9 stycken. Skulle ha 12. Jo, men den ligger här i, va? Där ligger den. Så vi ska ha en utav de här weak, ja, regular för att bli. Får inte den ligga där? Nej. Ah, man lägger bara receptet där, sen ska det ligga där. Sen ska vi ha. Det är väl sådana vi ska ha. Nu ska vi se. Om jag håller in en skift. Så.
Först gör vi... Nähe. Kräver de nu week? Ja, det gjorde de. Då gör vi massa sådana. Eller massa. Men vi gör utav det vi har. Det blev... 33. 34 stycken. Ja, det var inte, det var inga massor inte. Men då har vi gjort den. Och sen ska vi byta till regular. Det där var week. Det där var regular. De är, synd att de är så lika. Det är lite grön skillnad. Där, men sen lägger man... Så ja. Då borde vi få 8 stycken. Nej men nu var jag dum. Den. Så ska jag göra. Då har vi 8 stycken till. Boken. Och sen har vi 8 stycken koppar. Gör så där. Så. Titta där. Essence of Gold. Den tar vi och planterar på en gång. Istället för de här. Där. Där. Nähe. Hur ska de planteras på då? Essence of Gold var det ju. Dum jag. Jag behöver säkert ha fler av dem för att göra... Nu ska vi se. Gold. Och det gör vi ut av... Kan de heta så enkelt? Gold Seeds. Ja, vi behöver en sån. Sen behöver vi ha eld och earth. Ja, men då får vi ge oss på de här. Så alldeles strax så ska vi se. Jo, men det tar vi i det här avsnittet. Om vi har... Det har vi inte. Vi ska ju ha fortfarande tillbaka nether. Eller hur? Jag behöver ha så här. Nej, vi ska titta. Rune. Fire vi ska ha. Vi ska ha netherwarts. Och det har jag väl inte hämtat några. Jag har hämtat sådana. Och jag har eldat upp några av dem. Och jag har typ 2 netherrack. Så det är tillbaka till nether som gäller alltså. Det är ju så. Och då är ju frågan. Hur vi ska göra det här. Vi ska dumpa av massa grejer på sina rätta ställen. Och vad är deras rätta ställen? Jo, i den här blandarkistan här. Det är inte orka sortera in saker. Vi kan gå upp med den här i alla fall. Och hänga den på sin rätta plats där. Och här har vi då vatten och jord. Ja. Och här kan vi slänga in de där. De ska vara där. Glas kan vi ta här. Sand och jord där. Ryggsäckarna kan vi slänga in. Ja, de kan vi ha där borta förresten. Resten kan ligga där. Vi ska ha ett svärd med oss som inte är rädda om. Har jag något sånt svärd? Det ligger väl också där borta va? Och en ny hack. Som, jag tror jag har allting ligger där borta. Och har jag inte det då, ja. Vi kollar helt enkelt. Oj, här har det fattas den fackla. Nej, det är ju det där med nether. Jag är fortfarande fast att jag måste köra dit. Eller måste springa in där och hämta grejer. Och jag måste hitta ett fortress. Ja, alltså nether i vanilla, det är ju inte särskilt läskigt. Men här, så fort man hugger en år till exempel så blir de jättearga. Och nu har jag dålig koll på om de är arga på mig ändå här. Så ser vi har en auto-repair broadsword. Vi har en, den är inte auto-repair på i och för sig då, men, just den hade de där, just det, hade lite kastvapen. Pilbågarna skippar vi. Sen slänger vi in allt
facklor för att märka på vägen. Boken skippar vi. De skippar vi. Och lite mat. Det var inte mycket mat. Ja. Och i och för sig. Nej, vi kör en vända utan rustning. Går det inte bra så då får vi hämta. Byggmaterial kanske skulle haft också. Vi ska se vart, om vi ser någon fortress. Om vi kan ta oss dit. Ja, du är kvar. Kom igen då. Om vi kan lätt hitta någon. Men bort med dig. Jag siktar för högt. Vi är väl bort dig. Får vi gå lite närmare då. Hoppas det inte är någon pigmen som kommer jaga mig nu då. Kommer du att blixtra på mig? Nej. Inte så där oproviserat hoppas jag. Vad är du för någon? Du är bara en wisp, eller heter du? Ja. Då ska vi se här. Har vi någon... Ser vi någon fortress? För du är inte arg på mig bara för att jag... Jo. Nej. Bra. Ja, men sluta nu. Du kan ju råka skada någon. Mig till exempel. Så där ja. Ja, nej, vi springer omkring lite här och kollar. Ska vi se här, jag kan inte sätta ut några koordinater eller någonting. Nej. Men jag kan sätta upp lite facklor åt det hållet jag går i alla fall. Här har jag fått någonting. Ja, det får vara. Vi springer och kollar lite här. Ser man, jag vet ju inte, det kan ju finnas någon mod som gör att man ser någon sån här Netherwars någon annanstans nu. Och det är där jag får jakt efter. Egentligen inte själva fortet. Fortet i sig. Bäst att jag rör på mig hela tiden så att jag inte får en smäll på. Åh, titta, han är här inne nu. Kanske vi kan ta honom nära håll. Men. Vad svårt att sikta då. På dig. Ja, det här var irriterande. Vet ni vad? Jag vill inte slösa massa tid på honom ju. Det är lite irriterande. Ja, det är bra. Försvinn. Så att nu, ja, vi gör så här. Jag springer här inne. Jag kommer inte hugga någon block. Jag kommer inte göra någonting. Och händer det någonting, då slår på inspelningen direkt. Till exempel om jag blir attackerad av en sån här spindel. Eller någonting. Då börjar jag spela in. Annars ska jag börja springa och leta efter såna här warts. Nether warts. Vi ska bara se så att man inte kan tillverka dem på ett dumt sätt. Nej, inte där. Vi kan få dem utav netherfish. Vi kan få dem en slänga blaze rod i Netherwart. Eller i mana fusion. Då ska vi göra det såklart. Jag har visst bara en eller vad var det. Men det är nog inte vitsen att man ska, eller meningen att man ska springa här och leta. Men jag kommer leta en liten stund. Så om inte annat så syns vi. Uh-oh. Det där är en eldhund som är en aggressiv. Det är han förmodligen. Ja. Han norrar åt mig. Blir rädd. Ja, nej men. Ha det så bra så syns vi nästa avsnitt. Vi ses då. Hej då.